Morsning korsning. Av naturliga skäl så kan man såklart i HTML göra en del saker som har med text att göra. Naturligtvis så kan man göra jättemånga olika saker som har med just texten att göra, av den enkla anledningen att webbsidor är framförallt baserade på just att presentera texter på en del olika sätt. Tänkte vi skulle ta och kika lite grann som har med hantering av just texter att göra. Om vi spolar tillbaka bandet en massa år så kan vi säga som så att historiskt sett så använder man olika taggar för stilsättandet av texten på en webbsida. Det där är någonting som vi inte gör idag. Idag så använder man absolut inte olika taggar för att stilsätta saker. Vi använder ju som vi vet CSS-er för att stilsätta saker och ting på en webbsida. Förr i världen så fanns inte CSS och då använde vi istället taggar för att stilsätta saker och ting. De här taggarna finns ju kvar såklart. Taggarna är inte försvunnit, men de hade förr en, vad ska man säga, stilmässig innebörd. Idag så finns i många fall i alla fall någon form av stil inbyggt per default i taggarna, men det är ingenting vi ska ta någon notis om. Stilsättningen gör vi för sig och semantiskt korrekta webbsidor gör vi för sig. Och än så länge så är det bara HTML som vår värld består av, så vi struntar i hur saker och ting ser ut, men vi är mycket intresserade av att på ett semantiskt korrekt sätt berätta innehållet som vi vill presentera. Till exempel så H1, H2, H3 och så vidare ner till H6 är ju det som vi använder för rubriker idag. Det har man gjort förut också. Förr i världen så betydde H1 den största rubriken, och då mäter jag störst i pixlar, och ner till H6 som var den minsta rubriken i pixlar. Så ser vi det inte idag. Idag ser vi den som att H1-taggen är så att säga titeln på boken eller liknande. H2-taggen skulle kunna tänkas vara exempelvis titelnamnet på mina kapitel eller något liknande. Det är alltså en rubriknivå under H1-taggen. På samma sätt är H3 rubriknivån under rubriknivå H2 exempelvis. I och EM var historiskt taggar som betydde italic och emphasis, men i dagens läge så använder vi naturligtvis inte taggar för att göra saker och ting italic. Vi använder namnet font size italic på den, eller font variant italic. Sådana saker kommer vi in på senare när vi pratar om CSS, så det behöver vi inte tänka på nu. U använder man för underline och B för bold, BR för break. Som vi vet så finns ju taggarna kvar, men vi använder egentligen inte den innebörden som taggarna har, eller rättare sagt hade, i dagens webbsidesmakande så att säga. Här har vi ett exempel på rubrikerna H1 till H6, hur det ser ut i kod. Som vi ser så har vi vår main-del med rubriknivå 1, 2, 3, 4, 5, 6. Och om vi tittar på det i en webbläsare så ser det ut på det där sättet. Visuellt så ser vi att det är olika skillnader i storlek på olika rubriknivåer. Men vi ska inte använda olika H-taggar för att göra texter större eller mindre. Det använder vi andra saker till när vi senare kommer in och pratar om CSS. Det här var, som vi har sagt tidigare, det här var det gamla sättet före stilmallar ens fanns. Så använder man olika taggar för att ge olika utseende på saker. Det gör vi inte idag, minns han. Okej, vi hoppar tillbaka.
Andra saker som är aningen mer moderna är såna här saker. Taggen i till exempel kan vi använda för ett alternativt uttal eller ett humör brukar man säga. U-taggen använder vi för att ge icke-kontextuell feedback. B-taggen förmedlar ingen särskild betydelse men den existerar kvar. EM-taggen betonar vi ord på. Strong-taggen kan vi använda för att säga att det här ordet är mer betydelsefullt än andra ord. Vi kan använda S-taggen för text som inte längre är relevant, säg att något har ändrat sig. Vi kan använda del- och ins-taggar för att berätta text som har till exempel blivit raderat från ett dokument. Vi kan med ins-taggen säga text har blivit tillagd till ett dokument och så vidare. Så vad det gäller hanteringen av text så har saker och ting ändrats på sig en hel del under tiden som vi har använt webben. Den stora brytpunkten kom när stilmallen gjorde entré och det man ville åstadkomma då var att göra ett bryt, att ha HTML-delen för sig och stilsättningen för sig. Att ha ett sätt där du på ett semantiskt korrekt sätt kan markera upp informationen och sen på ett eller flera andra sätt markera hur informationen ska stilsättas. Kanske vill du, för att gå händelserna i förväg, kanske vill du inte ha samma stilsättning om en webbsida presenteras på en stor skärm, en mobiltelefon eller ett papper. Olika typer av enheter som vi vill uppleva webbsidan på kan vi då använda olika stilsättningar till. Men det kommer mer om det senare. Nu tycker jag vi tar och hoppar till nästa del där vi ser lite exempel på det. Men den delen tar vi för sig. Jag tackar så länge för mig. Hej då!